Hej allesammans! Om man tittar på facit för 2020 och whatever, så vet ni att vi potentiellt tittar på 2023s bästa adventskalender. Och det säger jag utan att ha ett smack aning om vad det är i den här. Och nu har jag då inte förberett min lilla information. Det här är Lykos dyraste, lyxigaste och, om jag får säga det själv, snyggaste adventskalender genom tiderna. Det här är Lykos 24K adventskalender. De har släppt en jävla massa adventskalender och de får ett fripass för att de är alltid så jävla bra. Det här är, jag har fusklappen framför mig, Lykos 24K adventskalender. Den sålde slut på 1,1 minut förra året. Den sålde slut på 1,1 minut året innan dess. Och den kommer att sälja slut för 1,1 minut även i år. Och det här är 2599 kronor. It's a big price tag. Men den är värd över 12 000 kronor. Alltså, jag håller en bättre begagnad bil i min hand. Och jag är så jävla taggad. Om ni undrar varför jag är så jävla taggad då, tjing tjing, jag heter Margareta. Jag är alltid så här taggad. Min grej så här år är att öppna alla skönhetsadventskalendrar på marknaden. Och om jag får säga det själv, så är det lite utav min specialitet. Jag har gjort 400 adventskalendrar snart på min YouTube-kanal sedan start. Och det är det roligaste jag vet. Den här har jag fått utav Lyko. Jag har inte heller, tyvärr, något annat att meddela, förutom att en av er kommer få chansen att vinna denna. Och jag är extremt taggad på att få tävla ut en sån här. Jag vet ännu inte vad det är i den, det ska vi ta reda på tillsammans alldeles strax. Men nere i min beskrivning så står det exakt hur ni kan vinna den här adventskalendern utav mig. Och jag hoppas att ni är lika taggade som jag är. Med det sagt så tävlar jag också ut massor utav mina andra adventskalendrar på mina andra YouTube-videor. Och tillsammans med Lyko, efter lansering, så kommer jag att tävla ut flera stycken utav deras egna adventskalendrar på min Instagram. Så kika in där om ni inte vill missa det. Och håll utkik på spellistan här, för nu kommer det en jävla massa adventskalendrar på rullande band. Med det sagt så lägger jag den här ner här. Och jag har alltså fått den här utav Lyko. Det här är deras fotoex som de har. Det är inga använda produkter, ingenting, utan de är bara använda för att fota till deras hemsida. Kolla vilka fina påsar! Okej, och jag är hella excited. Som sagt, det här brukar vara en av de bästa adventskalendrarna. Och på den här så står det, here's the key to winning at life. Och så står det lite, read more books. De hade mig på books. Älskar läsa böcker. Det står massa gulligt här. Läs den, do it on your own time. Älsklingspubisar, vill ni läsa den? Ni kan inte, ni kommer inte vara någon fokus på den här. Om det är fokus, var så kul. Den är grön. Det är som att Lyko vaknade en dag det här senaste året sedan förra adventskalendern och bara, hur ska vi göra Margareta extra glad 2023? Jo, vi gör en grön adventskalender. Snälla! Den manliga som mandatory är blå, det är mitt andra favoritfärg. Den är, är rosa. Alltså, de är så fina i år och jävlar vad Lyko har lyckats och jag är så excited. Vi ska börja riva ner i den här lilla lådan och som sagt, det kan potentiellt vara, jag säger inte att det är så, men det kan potentiellt vara den bästa adventskalendern i år. Jag vill också säga innan vi öppnar någonting mer, jag ska leta efter ettan här så länge. För det är ju såklart huller om buller den här, 6-2 är här, den kan vi ju lägga inte så långt bort. 1-13, shit, det var en riktig luring hörni. 11-15, 5, här är jag. Jag kunde berätta vad det där är. Det här är det farliga med att gräva runt så här. Jag har gjort det här alldeles för många år hörni. 3, den ska vi också ha snart. Jag har gjort det här alldeles för många år, jag kan gissa liksom med mina händer. Åh gud vilka fina påsar! Men jag vill också säga det att alla adventskalendrar som jag är ettan, som jag öppnar i år, är alltid länkade med reklamlänkar under varje video. Så är ni sugna på att handla, gå jättegärna via länkarna om jag har hjälpt er att hitta rätt kalender. Det betyder jättemycket för mig och jag får en liten provision när du handlar. Men det här är som vanligt med adventskalendrarna, aldrig några samarbeten. Lucka nummer 1. Jag skiter i det här hörni. Jag skiter i det! Det här är från det svenska fantastiska, ljuvliga lyxmärket Verso. Så
så har vi fått deras Superfacial Oil. Det är alltså deras retinololja. Den här är relativt ny på marknaden. Jag har testat den, så jag har en åsikt. Och den är ljuvlig, svindyr, om jag får säga så mig själv. Och det här är alltså en fullstorlek på 30 ml. Älskar Verso, det är ett helt fantastiskt märke. Och det här gör mig så jävla bra. Närande ansiktsolja med retinol 8 som snabbt går in i huden. Det är allt vi behöver veta. Och den är så jävla bra. Oh, det här börjar, du vet, det drar i snippeli snoppeli. I'm sorry for the information, but it really does. Lucka nummer 2, hörni. I lucka nummer 2. Shop. Ifrån NARS så har vi ett fullstorlek blush i Orgasm, som är deras jam. Det är NARS bästsäljande blush. Åh, fel sida. Hatar när man öppnar förpackningar på fel sida. Och det här är alltså deras bästsäljande blush. Åh, i deras fyrkantiga förpackning. Oh, det är en rosa blush med skimmer av typ aprikos. Och det här är typ, det här måste vara en av världens mest sålda blushes. Och den här är så fin. Alltså wow, det här kanske inte riktigt är fullstorleken, men det är 2,5 gram, du vet, den här kommer ni dutta i till dagen ni dör, alltså. Åh, NARS, alltså, I'm very excited about it. Alltså, det ska bli så kul att få tävla ut den här kalendern till någon utav er. Jag kan inte säga nog hur mycket ni kommer att älska den här, jag bara vet det utan att öppna längre. Det är 2 stycken saker i lucka nummer 3. That makes me very happy. Very happy. Ja. Ah. GOD eller? Älskar GOD. Åh! Alltså älskar som att det är en djup kärlek. Vi har en mini paddle brush. Åh! Jag har den här stora. Det här är gulligaste jag sett. Alltså jag älskar allting som är miniatyr. Oh my god. Mini paddle brush. Som är otroligt omtyckt. Jag har den stora, den är nice. Nu kan vi se om jag kan lägga tillbaka de här försiktigt. Och sen har vi också en perfect ending final fix hairspray. Alltså fullstorlek, nej, det är det inte, men det är alltså en travel size på deras hårspray. Mini paddle brush. Oh my goodness. Sen ska jag lägga tillbaka alla de här på rätt ställe då, så att de här grejerna kan få komma till en egen, eller alltså, så att de här grejerna kan få komma till en ny ägare. Jag sparar ju otroligt lite från adventskalendern och skänker i stort sett allting. Men jag tävlar ju också ut en hel del kalendrar. Och i det här fallet så ska jag lägga tillbaka dem och tävla ut dem till er. För att jag skulle bli så glad om någon av er får en sån här. Så jag tävlar ut dem som sagt i beskrivningen. Lucka nummer 4. Alltså, ni måste ju älska kalendrar lika mycket som mig. För att ni är lika galna som jag är. För att det här är så roligt. I lucka nummer 4 så har vi OPI som är ett nagellacksmärke. Och vi har 2 produkter. Det är OPI's Infinity Shine Primer, alltså underlack gissar jag då. Och Infinity Shine Longwear Lacquer. Och det är i en färg som heter, det här hörni. Om ni tittar tillbaka på några år på adventskalendern så hade jag nada problem att läsa saker på flaskor. Nu är det, ni vet, det här gubb. Jag ska bara ta av mig glasögonen för att kunna läsa saker. Jag har ingen aning. Det är 2 färger. Eller det är en färg och ett bas. Grundlack liksom. Svin and noise. Vad säger som myself? Jag behöver ha den här platsen, vet ni. Nu har jag byggt in mig här ett hörn i vanlig ordning. Gud, jag vill öppna nummer 16. Ser ni hur jävla fet den här är, eller? Jag vill öppna den, men det kan jag inte bara hoppa till den, eller? Då blir ni tokiga. Nummer 5. Det här är vad jag... Okej, det här är vad jag tror att det är. Du vet, jag bajsar ner mig. Jag bajsar ner mig nu. Alltså, förlåt för mina ordval ibland, men jag gör det nu. Det här är från Elo Cosmetics, som är mina stora kärlekar i livet. Elo Cosmetics är en av mina absoluta favoritmärken i hela världen. Jag älskar dem, jag älskar Linda Hallberg. Och jag älskar deras senaste lanseringar. Och det här är just vad det är. Det här är en utav Elo Cosmetics senaste lanseringar. Och det är deras Basic Elements. Och jag har ju givetvis den här, för att jag äger allting Elo Cosmetics. För det är min stora kärlek i livet. Men det här är en elementspalett med andra ord. Det här är de mest sjuka. Det är skimmerskuggor, men de ser ut som glitter. De sitter hela fucking natten. Och den är så jävla fina. Alltså ni kommer älska det här. Även om ni är människor som sminkar er lite och så vidare. Den här kostar också typ
500 spänn. Så det är en så jävla rolig grej att vara med i den här. Och ni kommer att älska den här. Ni kommer att älska den här. Även om ni är typerna som använder minimalt med makeup, så kommer ni älska den här. Och om ni inte älskar den här, så kommer någon i er närhet att kissa ner sig när de får den här presentet av er. Jag hittade lucka nummer 6 nyss. Gud, alltså den här dagen. Det är mycket nu. I lucka nummer 6 så har vi en parfym. Och det gör mig jätteledsen då, eftersom jag skrev bort den här kalendern. Det här är Marfa Eau de Parfum Memo Paris. Det är alltså en relativt liten parfym. Men det är, hur många milliliter är det? Det är ingen mini nu som man får gratis, utan det är 5 milliliter. Ja, den är, jag känner den lite igenom fast den inte sprutar med. Jag vill inte heller spruta med den eftersom jag skrev bort den här. Söt, blommig, orange blossom, absolut, tuberose, white musk, allting som jag älskar i en parfym. Vilket jävla hån att jag ska ge bort den. Jag älskar parfym. Parfym. Det är inte ofta vi får parfym i kalendern, alltså det gör mig faktiskt enormt glad. Jag hittade nummer 7 direkt, och vad är det här? Jag kan gissa. Inte från, nej, jag tror inte det finns på Lyko. Det som jag gissade på. Älskar Kevin Murphy. Gör du det? Gör det. Det här är Kevin Murphys Hydrate Me Mask. Jag trodde först att det var, jag vet inte om man säger Oribe, Oribe, whatever, för att jag kände bara på flaskan. Men det är klart att det är Kevin Murphy. Det här är då deras återfuktande mask som är otroligt bra. Jag gillar inte det här shampoot och balsamet så mycket, den är inte för mitt hår, men masken är svinbra. Fullproppad med återfuktande, zhuzhuzh. Och den är absolut ljuvlig. Fullstorlek. Kevin Murphy. Herregud, jag kissar ner mig. Jag kan inte hålla på så här. Det här, jag börjar bli för gammal för det här line of work som jag har valt i mitt liv. 17, 11. Och gud, det är så mycket kartonger i den här. Och gud, vad är 24? Den är jättestor. Och gud, känn inte på den, Margareta. Gissa inte. 8! Är vi på 8? Ja! Succé. Bitches. Succé. Vi är på lyxlinet, vi är på Dr. Barbara Sturm, som är the Hollywood dermatologist, alltså hudteknolog för alla kändisar typ. Och det här är deras face cream. Pratat om det innan, den här kostar så fucking mycket pengar. Och jag vet inte om jag skulle lägga de här pengarna på en dagkräm, men den är bra alltså. Jag har testat den för att jag har fått den i kalendern innan. It is really lovely, but I am not sure if I would pay for it. Nej, I would not pay for it. Jag är inte gjord av pengar. Jag är gjord av huslån. Så är det med det. 9. Ah, de är så fyra påsar de här. Nej, jag ska inte behålla den här kalendern ju. Men jag vågar inte. Alltså jag kanske köper den här kalendern, men grejen är att skillnaden från den här kalendern från de andra är, de andra är helt säkert på att jag kommer att få en. Alltså kunna köpa en. 100% säker. Jag ger inte bort produkterna här dock, för jag är helt säker på att jag har den, annars kommer jag ge bort de här som jag har. Alltså de andra kalendrarna. Men den här är inte säker att jag kommer få tag i. Jag har fått tag i den alla andra år, men jävlar vad de säljer fort. Så därför så ska jag lägga tillbaka allt det här, så att en av er får den här. För att det här är en så lyxig kalender, jag kan inte behålla den när jag öppnar så här mycket kalendrar. I lucka nummer 9 så har vi fått ifrån Gilda Liljeblad deras Refining Peeling Mask. Och Gilda är, alltså det är egentligen en skola från början för hudterapeuter. Och de har tagit fram sitt egna märke, Gilda Liljeblad. Och det här är då nummer 6, och det är en peeling mask, en enzym peeling mask. Har inte testat, jag är väldigt försiktig med att testa exfolieringar. Också för att jag har torr hud. Och jag är väldigt rädd att balla ur min hudbarriär. Så... ja, men fullstorlek och otroligt omtyckt. Eller jag vet inte om produkten är det, men märket är det. Jag har faktiskt inte koll på den så. Alltså exakt den där. Är vi på 10? Det är vi. Det är en liten bök, hej. En liten bök, en liten kakbörk. Ja, någon kom. Åh, jävlar. Jag blir alldeles till mig, jag måste dricka lite vatten. För det, eller nej, inte ens haft. Lord have mercy. Det här är Lancoms Regid... Det här är en peptidkräm från Lancome. Testat den förut, gillar den. Är den värd priset? Absolut inte. Är den kul att få en kalender? Hell yeah!
15 ml. Jag gillar Lancôme. Alltså det här är en trevlig kräm. 100%. Jag kommer säkert, om Lancôme har en egen kalender i år, så kommer jag absolut att öppna den precis som vanligt. Med det sagt så tycker jag att det här är en helt okej. Det är dock en anti-age-kräm, så den kanske är cream. Så den kanske inte riktigt är för mig. Men den är la nice, eller? Den är la go 11. Men jag har ingen mer att säga. I 11. Nu får jag lägga på ett kol. Fan vad jag snackar, hörni. Det här är det roligaste märket. I lucka nummer 11 så har vi fått en fullstorlek av läppmasken ifrån L.A. Bruket. Men alltså, jag har en vän som ni känner mycket väl om ni hänger på min YouTube-kanal. Sedven har varit med här massor, och en gång så var hon inbjuden till ett pressevent. Alltså ett pressevent är alltså när företag bjuder in när de släpper en ny grej eller en ny line eller någonting. Och då sitter vi, det var under tiden tror jag kanske som vi satt verkligen mycket Clubhouse, som är typ en prat-app. Och hon bara, du vet inte om jag säger det rätt, men hon bara, jag går på ett pressevent med La Bruchette. Och nu kommer hon titta på det här, för det vet jag att hon kommer göra. Och nu kommer hon bli arg för att jag berättar det, men jag säger inga namn. Men tro mig, ni känner henne. Det är inte Natasha, men ni känner henne, jag lovar. La Bruchette. Hur som helst, lipmask, jättekul. Älskar läppmasker. Åh oh, gud, vilket nummer var du då, min bubbis? 11, 14, 15, 22, 24, 23, 19, 17, vad var jag på? 11, 12, låg längst bort i ett hörn, mot helvete. I lucka nummer 12 så har vi just från ett märke som vi tidigare har nämnt i ankoppling till denna. Det är nämligen ett märke jag aldrig kan uttala. Oribe. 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 Det är antagligen France. French. Det här är deras Gold Last Nourishing Hair Oil. Och jävlar vad Oribe är sexigt, och de har så mycket snygga förpackningar och det är lyxigt som fan. Jag älskar håroljer, men jag går inte igenom så många. Just nu älskar jag K18s olja, den är svinbra. Men det här är en 50 ml, den här är inte billig kan jag säga. Kan jag få i dig? Förlåt, den som får kartongen, den är lite misshandlad nu. Full size hårolja. 13. Nej, på 13. Kommer ni bli arga nu igen? Då får ni bli det. 13! I lucka nummer 13. Oj! Jag hatar när det kommer saker jag aldrig sett innan. Det är en jumpscare. För det är inte vanligt. Jag brukar kunna allting. Nej, det kan jag inte, men ni förstår. Det här är från Odacit Pure Elements. Det är ett facial serum koncentrat med vilda morötter. Wild carrots. Jag har ingen aning. Pass. 14 har jag lagt upp här redan. Pass. 14. Oh, från Dr. Dennis Gross, som gör en av världens bästa peels. Där vi har fått deras Dewy Deep Cream med vitamin C och lactic acid. Super trevligt. Också väldigt dyrt och väldigt, väldigt så här vetenskapligt, vet, doktorigt. Här får man verkligen de resultaten som är utlovade och så vidare. Super nice. 15 ml. Helt ok. I really like what I don't love. Älskar deras exfolieringar dock. Den är... Vad har vi här då? 15 så har vi... Sicily! Sicily, vet ni. Det är lyx! Och det här är då ett litet sample. Det är 1 gram, så det är inte ett världens minsta sample. Men det är alltså en ögon... Jag vågar inte ta upp den mer. Det är alltså en crayon. En ögon... skuggspenna, eller vad man ska säga. Och de här är hella lyxiga. Love that for us. Very luxurious. Kanske inte riktigt för mig. Det är liksom så här, okej, att jag har väldigt neutralt smink idag. Det var för att jag orkade inget annat. Klockan är mitt i natten. Men jag älskar lite mer färg och pop på ögonen, som vi kommer se under resten av den kalender säsongen. Vad fan var du för nummer 15, va? 16 är ju den stora asken! Och snälla, var något roligt nu, för nu har jag tänkt på dig ända sedan vi började. Och nej, det kommer vara något tråkigt. Nej! Det kommer vara något jättekul! Från Melle.
deras rakhyvel med tre stycken såna här. Jag vill börja med att säga, jag är pro hår och så. Gör vad ni vill. Jag rakar inte benen. Jag rakar mig ibland någon gång bara för att, du vet, bara för att keep them guessing så att säga. Ingen i min närhet ska någonsin veta vad mitt next move är. Men jag är inte typen som rakar mig varken under armarna eller på benen och sådär. You do you. Med det sagt, när jag väl gör det så har jag en melle. Och jag har en, det här är då själva, det här är liksom själva rakhyveln. Och den är så fucking bra hörni. Den är så himla bra. Och det här är då, det sitter en på rakblad och sen så är det tre stycken extra. Jag ska inte pilla på den, jag stoppar tillbaka den här i så att den som får den här av mig inte tror att jag har pillat på den. Men jag har en sån här i stainless steel, alltså den som är silvrig. Jag älskar melle. Det är så himla roligt. Jag trodde det skulle vara en gua-sha eller någonting, ni vet, bara för att det var en kartong. Det var därför jag trodde det skulle vara tråkigt. Men jag kan verkligen varmt rekommendera melle. De har också lite andra produkter, typ såhär, typ shower gels och, eller såhär, shaving gels och sånt. Har jag inte testat, men jag älskar rakhyven. Och jag har också lånat ut den, givetvis med ett nytt blad, de har, vi har inte använt samma. Och mina tjejkompisar har också älskat. Så, superbra, den här kommer någon bli så glad över, för den är verkligen så himla bra. Åh, nu är jag jätteglad igen! 17! Herregud! Sitt ner i båten, gräs. Ja, sen. Hängna att åka båt. 17. Nej! De här har jag i mitt badrumsskåp as we speak. Det här är från Exuviance. Och det här är deras Gently Daily Exfoliating Pads. Och jag har de här på riktigt i mitt badrumsskåp just nu och jag älskar dem. Och det måste vara en av Exuvians absolut bästsäljande produkter någonsin, tror jag. Det här är också, ni får skilja på Exuvians av två stycken lines. En som man köper bara hos hudterapeuter och en som är så här för commercial use. Alltså som sätter typ på Lykos eller Exuvians hemsida och så. Och den här är så jävla bra. Det här är alltså då från konsumentsidan om man säger, inte hudterapeutsidan. Och det här är pads som är gjorda för att exfoliera varje dag. Jag använder dem inte varje dag, några gånger i veckan. Och de är jättesnälla exfolierare, man får svin mycket lyster. Och det är som liksom pre-soaked pads här i. Älskar. Älskar dem. Gud, ni ser ju mitt berg här idag, eller? Oh, ruttigt. Men jag gillar berg. Här är du då? 1, 18. Den är stort igen. Det är så mycket stora saker i den här. Nej, vad roligt. Okej, det här är från Enneome. Jag kan inte uttala detta, jag tänker berätta varje gång. Det här är deras soft cleanser, som också är milt exfolierande. Men när du håller på att rengöra ansiktet så kan du låta den sitta lite grann på huden. Alltså vi snackar inga mängder. Och så exfolierar den huden också. Man kan också bara tvätta den som vanligt. Och den här är så himla, himla bra. Hela det här märket är verkligen, jag tycker tyvärr att brandingen är lite ful. Alltså någonting med det här orangea tycker jag tyvärr får det att se lite billigt ut. I'm sorry. Ni behöver inte hålla med mig. Om man kan se bort från det, vilket jättemånga kan såklart, det är inte det som är det viktiga, så är deras märke jättebra, de släpper jättemycket bra produkter. Ja, det är ett franskt märke. Eller jag tror att det är franskt, jo men det måste vara franskt, det är i alla fall gjort i Frankrike, det är jag helt säker på. Ja, franskt, det måste vara det. Laboratorie en homonymne, fabrik en france, blablabla. Jag kan inte franska ett ord faktiskt. Superkul! Full storlek på en cleanser som jag vet är jättebra. Next är very happy. Också något tungt som satin. Lucka nummer 19. Åh, jag ser vad det är igenom. I lucka nummer 19 i Lyko 24K. Alltså fy fan. Det här är Moroccan Oil. Och alla har sett en Moroccan Oil någon gång. Eller det här är deras treatment. Det kommer också en pump här i för övrigt. Som nu ligger på marken då. Skål. Jag lägger också kartongen på marken då. Så jag kommer ihåg att plocka upp pumpen sen, för annars kommer det inte hända. Det här är alltså deras the original liksom treatment. Och någonting som Moroccan Oil är otroligt kända för. Och med all rätt alltså. Svinbra i full storlek, så jävla lyxigt. Jag dör. Sugit? Nej, det här är en puller. Kan vi inte bara komma överens om att de puller lämnar vi 2022? Alltså jag vet att de här är jättebra. Jag vet att jättemånga av er gillar Babouche ampuller. Det här är alltså Active Night ampullerna. Jag vet inte om jag har testat Active Night. Det är ganska många. Det här är liksom en veckas dos. Men alltså jag är så jävla trött på att få. Jag är så fucking trött på att få
jag vet att jag öppnar också 5 miljarder, miljoner, miljarder, miljoner, miljarder adventskalendrar. Men jag kan inte använda en till ampull. Jag vill inte prata om det mer. Jag går vidare nu med mitt liv. Jag önskar någon sminkprodukt här i slutet nu. Det är 4 luckor kvar. Jag hoppas att det är något sminkigt. Ni gillar inte den här. Det här är något som jättemånga i hela världen älskar. Det är från japanska märket Shiseido. Och det är ett otroligt stort märke. Och det här är deras uplifting och firming cream. Och jag är inte så big fan av Shiseido. Eller det ska jag inte säga. Shiseido är ett enormt stort märke med ett extremt stort utbud. Så jag ska inte säga det. Men de sakerna som jag har testat älskar inte min hud. Jag har fått lite allergiska reaktioner av deras serum och lite så. Så I don't love it. Och jag måste säga att här har vi 3 luckor på ganska kort tid med minidagkrämer. Och jag fattar att de är dyra och sådär. 15 ml är inte heller dåligt. Men jag tycker att det är lite tråkigt. Just att det är samma kategori liksom. Hade de där varit kanske en utav dem hade varit ett serum och sådär, så hade jag kanske tyckt att det var lite roligare. Men det här är också något ganska litet. Det behöver inte vara negativt för sig. 22. I 22 har vi... Och vi fick också en sminkprodukt. Det här är Glow Primer från All I Am Beauty. Och vill ni ha en lystervivande primer, this is it. Alltså om ni vill fokusera på att den ska ge lyster, så är den här jättefin. Och den är väldigt universell. Den har en ganska låg pigmentering och låg färgskala. Så den här passar på de flesta hudtyperna skulle jag säga. Det finns också en mörkare som heter 02 som också funkar kanonbra på många. Eftersom du ska ha den under ditt smink så blir det liksom, och det smälter bara ihop fint. Och de här är så himla bra. Absolut älskar. Och i full storlek också. Kul med sminkprodukter här i slutet. Jag trodde inte vi skulle få något mer. I den här då, lucka nummer 23 som är den näst sista. Det här har aldrig hänt i en adventskalender. Produkten har ni sett 100 000 gånger. Jag ska bara ta bort den här. Produkten har ni sett, om ni tittar på adventskalender, 10 gånger per säsong. Med all rätt, det är niacinamidprodukt som alla säger typ mer eller mindre att det här är världens bästa niacinamidprodukt. Så gillar du niacinamid så kommer du gilla den här. Men vi har fått den i fucking storleken 100 mil. Full storlek alltså. Det här är ifrån Elixir Cosmeceuticals. Så är det deras niacinamid, jag vet inte hur man säger det, 4%. Och det här är alltså en kräm eller en gel som gör alla de här sakerna då. Gel som tillför huden fukt. Motverkar fina linjer, reducerar porer, lugnar huden samt ger lyster. Används morgon och kväll. Och huvudingrediensen i den här som liksom smäller på så är ju niacinamiden då. Och det är verkligen en produkt som jättemånga kommer göra. Det kommer stärka huden och ge lyster och fukt och spänst. Samtidigt som det håller bort porer och orenheter. Och den är verkligen wow. Om ni googlar på den här så kommer ni bara hitta positiva recensioner typ. I full storlek. Vi har fått den här i så många bebisstorlek genom åren. Aldrig sett en full storlek. Och nu hörni, så är det den sista. Jag vet vad det här är. Jag vet vad det här är och ni är så många som kommer bli glada över det här. För det här är en av de produkterna som jag får jättemycket frågor om. Och det här är nagellack fast ändå inte nagellack. Oj, jag har fått den också såklart. Vi har fått ett startkit på den fantastiska produkten Love and Layer. Vi har fått lampan, en uppsättning för naglarna och en nagelfil. Och de här är inte billiga så I'm excited about it. Det här är alltså klisterlappar som du sätter på naglarna som nagellack. Filar bort kanterna och härdar sedan med... Den gjorde. Min kamera är lite överhettad för jag har suttit här och spelat in lite sedan tidernas begynnelse. Men Love and Layer är en jättekul kit där man helt enkelt klistrar på lapparna, härdar dem med lampan. Och de sitter så himla bra, så himla länge. Kika definitivt in Love and Layer och det är så kul att de skickar med ett startkit här i slutet utav 24K adventskalendern. Och med det hörni så har vi öppnat vad som jag potentiellt tror slash trodde skulle kunna vara den bästa kalendern i år. Det här är en löjligt bra kalender. Vi har några riktigt riktigt bra produkter. Och vi har en fin blandning med dyra fullstorlekar. Det här är en dröm för alla skönhetsälskare. Det här kommer potentiellt bli årets bästa adventskalender. Och jag kan säga det nu, den kommer att sälja slut på 1,1 sekunder. Inga konstigheter, den kommer att sälja slut så fort. Så vill ni få tag i en så får ni bevaka den. Om ni hinner och orkar den dagen den släpps så har jag uppdaterat här nedanför med reklamlänkar. Med andra ord,
Är ni sugna på att köpa kalendern, gå jättegärna via kalendern eller via min reklamlänk, så att jag får en liten provision om jag hjälper er att bestämma vilken kalender som ni vill ha. Tack så jättemycket för att ni tittar på den här. Och som sagt, glöm inte bort att tävla om exakt det här exemplaret nere i mitt kommentarsfält. Alla instruktioner du behöver för tävlingen finns i min beskrivning. Och kom ihåg att jag kommer tävla ut ännu fler kalendrar på min Instagram, både från Lyko och många andra ställen, ju längre adventskalenderperioden rullar på. Tack för att ni kikade idag, superkul att ha er här, så hörs vi igen snart. Puss och kram!